Hej och välkommen till Preppertankar. Idag ska vi titta på Trangias 27-kök. Det kommer så här när du köper det. Med en liten packrem så du kan packa ihop det, liksom hålla ihop det. Den är 18,5 cm i diameter och så 10 cm hög. Väger 725 gram. I det här utförandet med alkoholköket. Och 2 kastruller och en stekpanna. Det här köket säger de är för 1 till 2 personer. Ja, en person om du ska laga riktig mat, det vill säga, tycker jag. Annars är det för litet. 2 personer om du bara ska steka något lite tillbehör till någonting som du kokar i någon kastrull. Då funkar det för 2 personer. Det kan funka för 3 personer om man bara ska koka vatten. Men det är inte så ofta man bara kokar vatten. Inte jag i alla fall. Det ska vara om man bara har med sig frystorkat typ. Då kanske det funkar för 3 personer. Men då kanske du får koka i 2 omgångar. Men vi börjar ta av den här packremmen. Som sagt, det här är HA-variationen. Hard Anodized. Och den finns i flera andra variationer. En med vanlig aluminium. Så finns det även en duosal som är det är rostfritt stål på insidan av kastrullerna. Men då blir den ännu tyngre. Och det är likadant med 25an. 25an och 27an finns i exakt likadana utföranden. Och det finns exakt samma tillbehör till dem. Så det är bra att veta. Men som sagt, den här köpte jag för jag tänkte att jag skulle ha den som när jag är solo. Och jag har haft mer än någon gång när min fru har varit med, men den är lite för liten. Så att den här använder jag tyvärr nästan aldrig. Men vi ska se hur det ser ut då. Jag har beställt med non-stick-pannan. Väldigt bra non-stick på deras pannor tycker jag. Varianten som jag har beställt är väl det vanligaste man beställer. Man beställer med en alkoholbrännare som ser ut så här. Den har ett lock här som man skruvar av. Sen så har du en kallas för simmering, så det är som en du kan justera här beroende på hur mycket låga du vill ha. Så vill du ha väldigt lite så att det ska småputtra, då kan du dra igen den ganska mycket. Och vill du ha full fräs så tar av den helt då. Så den är ju kanon. Det här är alltså en av de bästa alkoholköken på marknaden tycker jag. Trangias är superbra. Ett litet grepp som är också väldigt enkelt. Men det är ett väldigt bra grepp alltså. Alltså Trangias, de här produkterna. 25an och jag vet inte om 27an också har funnits. Men i alla fall 25an har funnits sedan början på 50-talet, 1950-talet. Och jag har för mig att de även gjorde en annan storlek. Och det kan ha varit att det var 27an. Jag kan ha fel där, men jag har för mig att de kom ganska så samtidigt. Jag kan ha fel. Du har en inre kastrull som tar 1 liter vatten. Och en yttre som också tar 1 liter. De är lika stora. Och de får plats i varandra. Sen så har du ett undre vindskydd där du sätter alkoholbrännaren. Och så har du små hakar här, 3 stycken, som du hakar i, vrider runt. Så då kan inte det övre vindskyddet blåsa bort eller vältas bort så lätt. Har du de här hakarna uppfällda, då kan du steka med stekpannan. Fäller du ner dem, då kan du ha kastrull i. Superbra.
Och det som är så bra med Trangias 27 och 25 kök, det är att det undre vindskyddet, du kan ställa det på snö och det kommer inte sjunka ner så mycket i snön. Vilket är väldigt bra på vintern. Det blir inte jättevarmt här under, för det mesta av värmen kommer upp här. Och så blockerar den ganska mycket av vinden, men den får även tillräckligt med syre. På ena sidan här har du inga hål. På andra sidan har du hål, så du kan ju ställa den sidan som är utan hål mot vinden. Men ändå få in syre från andra hållet. Ett jättebra kök för en person. Vet att du ska vara ute själv mycket, men att du ska laga mat mycket. Alltså du ska steka, du ska kanske göra grytor och så vidare och så vidare. Då är 27an jättebra. Men när du är 2, den är lite för liten tycker jag tyvärr. Då tar jag hellre 25an om jag ska laga riktig mat för 2 personer. 25an väger ju inte jättemycket mer. Den väger 250 gram mer. Så jag tycker det är helt okej. Som jag sa, alla tillbehör som finns till 25an finns till 27an också. Jag har den här multidisken, vilket jag tycker är ett av de bättre tillbehören. För att när du lägger den i stekpannan så skyddar den teflonen när du förvarar. Plus att du kan använda den som en skärbräda. Det här materialet är ungefär samma material som man gör skärbrädor av. Lite hårdare skärbrädor. Och så har du även sil där. Så att du kan ju, när du använder kastrull, på med multidisken, handtaget, och så kan du hälla av med silen. Det är jättebra. Så det ska jag vilja säga är ett av de bättre tillbehören. Till min 25 har jag ju det här neoprenfodralet. Det har jag inte till 27an. För jag använder det nästan aldrig. Jag använder mitt 27a när jag är ute med minst en till person. 25an menar jag, när jag är ute med minst en person extra. Annars använder jag min Trangia Mini. Den passar mig när jag är ensam. För det är inte jätteofta jag lagar riktig mat till mig själv. Alltså steker upp väldigt mycket och sådär. Utan då kör jag på minit, för att det är mycket mindre. Det är lättare. Visst, det blir lite bökigare att steka grejer, men det funkar ändå. Som sagt, hard anodized versioner finns andra. Det finns vanlig ren aluminium. Det finns olika färger till och med nu för tiden. Du kan customisa, du kan få det graverat och så vidare. Det finns väldigt många olika varianter. Så det är bara att gå in på Trangias hemsida och titta vad som passar dig bäst. Är det någonting ni undrar över, så får ni jättegärna skriva en kommentar här nere. Och vill ni stötta mig, då finns jag på Buy Me A Coffee, och jag heter Preppertankar där också. Så får ni gärna skicka en liten slant om ni vill. Men ni får ha det jättebra, så ses vi i nästa video. Ta hand om er och hej då.